Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så ska vi öppna Glossybox. Februari Glossyboxen. En mascara. Som ser ut så. Någon kräm. Serum. Fokus. Och så fick man en bio. Mask. Nice, nice. Det var allt för den här gången. Jag hoppas ni tyckte om den här videon, så hörs vi i nästa video. Och glöm inte att ta hand om er, så hörs vi.